Hej allihopa! Idag tänkte jag göra en haul-video. Och glad alla hjärtans dag! Alltså, jag älskar alla hjärtans dag, jag vet inte varför, men... Ja, glad alla hjärtans dag. Jag har gjort såhär lite sminkning, men ja, ni bryr er inte. Men idag ska jag göra en haul-video och det är lite såhär lyxhaul, för det är lite dyrare grejer. Och, alltså det här är inte för att skryta eller någonting, utan det är bara för att det är en haul och... Jag tänkte för att alltså det kan vara roligt för er att se. Men jag ska börja med att visa två saker från Kicks. Och det var inte så här jättedyra, men liksom... Först... Kolla. Ser ni? Alltså jag har så här... Det här är så här löshår. Som är i samma hårfärg som mitt hår. Och det här är så snyggt, alltså... Det här så här sätter man in jättelätt i en hästsvans. Alltså nu har inte jag satt in det ordentligt, men man sätter in det jättelätt. Och det kostade 390 kronor, så långt är det. Sen så köpte jag en hårinpackning. Eller typ, ja, inpackning slash balsam. Och det kostade 56 kronor från L'Oréal Paris. Sen, nu kan vi börja med lite lyxigt. Sen så var jag inne på Sephora. Och där så köpte jag först en primer och det är den här Professional. Alltså den är jättepopulär, den kommer från Benefit. Och det är en sån här primer som liksom minskar porerna. Och jag har ganska stora porer, även om det inte syns i kameran men... Så den här var jättebra. Det här är... 44 milliliter och den kostade 505 kronor. Och jag vet, det låter väldigt dyrt men liksom, det här räcker väldigt länge. Så det var skitbra tycker jag. Och bara så att ni vet, jag har lite dåliga nyheter. Det är nämligen så att jag kommer inte kunna göra videos på ett tag efter det här. Men jag ska göra en video imorgon och då får ni mer info om det. För att jag ska... Vara på ett sjukhus i några veckor nu så... Men ni får mer info om det i nästa video, okej? Sen så köpte jag ett rouge som kommer från NARS och... Ja, det köpte jag också på Sephora. Och jag är kär i det här rouget, det är det här som heter Orgasm. Alltså det är ju jättepopulärt. Typ alla pratar om det så jag tänkte så här... Ja, men nu måste jag faktiskt också köpa det. Och det är små glitterkorn i. Men det är superduper fint. Det kostade 310 kronor. Sen var jag inne på Åhléns. Och där så köpte jag en sak. Och det är MAC Pro Longwear Concealer. Alltså den jag velat ha jättelänge. Den är så bra. Den täcker jättebra och jag med mina mörka ringar. Jag behöver verkligen en som täcker bra. Jag har i färgen 15 och det här är 9 milliliter, men då är det så här en pump. Den här är superduper bra. Och den kostade... Where is the kvitto? Oj, hjälp. Den ramlade. Den kostade 180 kronor. Och sista affären som jag var inne på var Michael Kors. Och så det. Jag fick en sak där från mina föräldrar. Och det var verkligen jättesnällt. Jag är jättetacksam över att jag fick det här. Nu ska ni få se. Nu ska ni få se. Ser ni? Det här är en Michael Kors-väska. Alltså jag tycker den är så snygg. Kolla. Visst är den så här gullig och vårig. Väldigt somrig. Alltså den är... Jag är kär i den här väskan. Den är liksom inte så här för stor. Men den är så fin. Den kostade 2500 kronor. Och jag vet, det är dyrt. Men jag fick den här i present. Och jag är jättetacksam över den. Ja, men det var allt för den här haul-videon. Det var lite såhär dyrare saker. Det var inte så jättemycket, men ni vet. Ja. Så. Kolla! Men i alla fall, vi ses i nästa video. Och kom ihåg, kolla på nästa video för det är viktig info som kommer. Så vi ses i nästa video. Hej då!